Varmt välkomna till Se människan-scenen. Nu har vi Torbjörn Flykt här som ska tala om sin roman Släkte tillsammans med Dan-Erik Salberg från Sigtuna stiftelsen. Samtalet kommer att följas av Samtal fortsätter i montern mitt emot scenen för den som vill fortsätta prata om det som man just har lyssnat på. Välkomna och varsågoda. Tack så mycket. Varmt välkommen tillbaka till Se människan-scenen, Torbjörn. Jag såg det här för ett par år sedan i ett otroligt starkt samtal, tyckte jag, med Jonas Ek. Då handlade det om din bok Flyktväg. Men jag minns faktiskt att jag läste din första roman, Längsta ögonblicket, någon gång i mitten av 90-talet. Och kommer ihåg att jag reagerade ganska mycket på att den var så annorlunda från mycket annat som kom ut vid den där tiden. Ja. Och särskilt av yngre och nya författare. Ja. Ja. Mycket av de böckerna som kom ut då, det var förlagt i Stockholms innerstad. Det var handla om droger och nattklubbar och så. Den generella boken som kom ut då, men nu ska sen, är att det handlar ofta om unga som flyttar till Stockholm för att skriva sin första bok, och sen skrev de sin första bok om hur svårt det var att flytta till Stockholm och skriva sin första precis, bok. Ja. Ja, och det vill jag vara annorlunda med. Ja, och för din bok då, Längsta ögonblicket, det var en bok, en slags kollektivroman. Mm. Det var, handlade om främlingsfientlighet och den var förlagd till landet. Så det var ju liksom en hur var det att debutera liksom i det där klimatet med den där typen av böcker som var comme få då? Ja, det var ju väldigt bra om man vill hålla sig osynlig. Ja. Verkligen. Det väckte ingen uppmärksamhet på mässan eller på något sätt annars. Därför den var så apart som det någonsin kunde bli i förhållande till tidsströmningar och vad man borde skriva om. Och sen får jag väl också erkänna att jag var nog inte riktigt, eller jag var inte färdig som författare i det. Jag hade ju en väldig ansats i det att jag ville berätta om väldigt många människor och väldigt många röster i boken. Och så där. Men rent stilistiskt hade jag nog tjänat på att jobba lite extra. Ja. Så kan det väl ofta vara med debutböcker, ja, i och för sig. Absolut. Men du överlevde som författare, vilket vi alla är väldigt glada för. Du skriver ju på ett sätt som, jag skriver ofta om människor som på olika sätt befinner sig i samhällets utkant. Och så även i den här nya boken som vi ska prata om idag, Släkte. Där kriminalitet, arbetslöshet och missbruk är liksom ständigt närvarande. Varför är de här ämnena viktiga för dig? Därför jag dras till den här typen av existenser. Egentligen kan jag inte säga varför. Jag ömmar för dem. Jag märker att ofta, eller inte ofta, aldrig har de en röst i det offentliga rummet. De finns inte synliga, hörbara, ofta inte nåbara på något annat sätt. Och mycket av det man annars läser och ser om är ändå människor som du och jag som syns till exempel nu på mässan här. De här utkantsexistenserna, det finns någonting i deras livsvillkor som jag alltid har talat till mig. Jag kan inte riktigt förstå det själv, mina bevekelsegrunder för det. Men bara de är mycket intressanta att skildra än ett innerstadsliv till exempel. I din nya bok Släkte så möter vi en samling människor som inte är släkt med varandra men ändå indirekt är det. Den här berättelsen cirkulerar runt ett födelsedagsfirande för Gösta, en dement åldring. Han är styvfar till huvudkaraktären Jess i boken. Han heter Jesper egentligen. Och den här Gösta ska fraktas från äldreboendet för att tillbringa natten i ett litet sorgligt hus på den skånska slätten tillsammans med en liten trasig familj. Tänk den här settingen, hur fick du idén till det här lilla minidramat? Många olika saker som fört samman. Om man bara tänker på själva den här familjen så har jag i mina senaste böcker skrivit mycket kring vad utgör en familj, vad utgör släktskap på olika sätt, vad utgör ett faderskap till exempel som jag skrev om i Var man. Är det den som har barnet har vuxit upp med eller är det den biologiska fadern som har mest rätt till att hävda sitt faderskap så att säga?
I det här fallet tyckte jag det var spännande att se varför vill de här människorna umgås? Vad är det som drar dem tillsammans? Alltså det är Jesper, det är hans styvpars far som har en plågoande under Jespers uppväxt. Och så är det då hans halvbror som de har en gemensam mamma. Han heter Jakob. Han sitter nu i fängelse för ett misslyckat rån. Och sedan så är det Linda som är Jakobs sambo. Och hon har en son Amadeus från ett tidigare äktenskap. Så att ingen av dem är släkt egentligen i någon slags biologisk eller blodsbandsfunktion. Men de utgör ändå ett slags familj och beter sig också så. Och det är ju, eftersom ingen av dem är egentligen släkt på riktigt, så undrar man ju varför Jess arrangerar den här middagen Gösta. Jo, det kan man ju fråga sig. Ingen vill egentligen, och föremålet för firandet sitter ju i sin egen värld och dreglar och undrar var han befinner sig och varför han är där. Ja. Så det här med familj, alltså det är klart att det är just en central fråga i den här boken. Vad är egentligen en familj? Ja, hur mycket social konstruktion är en familj? Hur tänker du? Jag tänker i den här boken, eller med de här personerna, så bygger väldigt mycket av det som då är i familj för dem bygger på en skuld och dåligt samvete som håller ihop. Man kan fråga sig väldigt ofta i familjer, varför gör ni det? Varför firar ni jul? Varför tillbringar ni den här tiden tillsammans när ni ändå inte tycker om varandra? Eller ni går inte jämnt, eller det är alltid bråk. Ni skulle ha trivats mycket bättre om ni gjorde de här högtiderna tillsammans med era vänner. Och då kommer detta in att man måste, att man bör, att man ska hålla samman därför att det finns en skuldproblematik i botten här ofta. Tror jag. Jag säger inte att det är så, men jag tror att det måste vara den typen av mekanismer. Om man har ett dåligt samvete mot att någon annan ska känna en oförrätt och man inte är där man bör vara. Med alltså det här med familjen och den konstruktionen att man ska hålla samman är så väldigt stark. Eller, inte minst i västerländsk tradition att man ska, det utgör ett av grundbyggstenen i ett samhälle att man ska vara så. Så att vi föds också in eller växer upp i en tanke på att det är familjen som är konstruktionen vi måste hålla oss till. Och familjen i det här fallet, någon slags kärnfamiljen. För tänker man, i det här fallet är det ju inte en kärnfamilj med blodsband. Nej, det är ju inte det. Utan det är ju liksom lite hopplock från restlagret på något sätt samtidigt. Va? Att de har kommit samman och ändå ska utgöra det. Och jag tror inte de här människorna kan redogöra för sig själva varför det är. Men ska också sägas att nu är de, använder du ordet trasiga. De är ju utsatta. Jess jobbar på byggen. Gösta har hankat sig fram under sin arbetstid. Också på olika byggen runt om och rest runt i landet och byggt. Linda har jobbat som timanställd på ett bemanningsföretag. Måste servera mat i en skolbespisning ända tills bemanningsföretaget fick tag på en yngre kvinna som var billigare helt enkelt. Och blir av med jobbet. Hon har blivit vräkt från det här huset. Hon kan inte se till så att Amadeus har en vettig skolgång. De har inte så mycket annat att hålla sig till. Nej, nej. En vän som läste sa att det enda de har kvar i sina liv är sin egen mänskliga värdighet. Allt annat är de avskrapat när det gäller hopp, lösningar, förmåga att ta sig någonstans i socialt, politiskt, ekonomiskt eller vad du vill kalla det. De har varandra att ty sig till helt enkelt. De är utan hopp på många andra vis. Jag tänkte vi skulle uppehålla oss lite vid Jesper eller Jess som han kallas i boken. Han är ju berättaren. Och det är framförallt utifrån hans perspektiv som vi får ta del av det här kaotiska dygnet. Och han är ju ingen praktmänniska direkt. Nej. Men han försöker ändå. Och han drar sig fram, som du sa, på diverse småjobb som chaufför och på byggen och så. Men man förstår ju också att han ibland har hjälpt sin halvbror
Jakob i hans kriminella aktiviteter. Han är ensamstående, ganska fumlig när det gäller kvinnor. Och sen när han då kommer med Gösta till huset där Linda och Amadeus bor, så inser han så småningom att Linda faktiskt, hon har gett upp. Disken tornar upp sig, det är ostädat, det finns ingen mat och det är misär som möter dem när de kommer där. Och han hade ju kunnat skita i allt och dragit därifrån. Visst. Men blir istället den som tar ansvar. Varför gör han det? Jag, när jag skrev boken så tänkte jag att Jess gör det här därför att brodern Jakob har råkat i fängsligt förvar beror på Jess försumlighet vid själva rånet. Och att han då känner en skuld gentemot brodern att jag måste göra detta. Men nu efteråt, när jag har läst boken i färdigt skick, så ser jag att jag själv hade fel. Han gör det inte därför att han och broderns inbördesrelation är av ett helt annat, säkert mycket komplexare slag än att göra det så här enkelt för sig. Däremot så finns det en scen, förutom att det finns det här dygnet man får följa dem i nutid, så är det tre stycken historier som berättar bakgrunden fast berättar dem baklänges. Och en av dem, så du sa att han hade svårt för att träffa kvinnor, så beter han sig lite illa, minst sagt, mot ett vårdbiträde på styrfaderns demensboende. Och när han, innan han gör det, så går han fram och så där är ett porträtt på hans mamma och så viker han ner det. Hans mamma är död. För hon ska inte behöva se hur hennes son beter sig. Och då slog mig när jag läste det igen, varför gör han så? Hans skäl att ta hand om Gösta och skapa den här festen är av dåligt samvete och skuld därför att han vill göra det för sin mammas skull. Han avskyr Gösta, men Karin, mamman, var den kvinna i båda deras liv som båda de önskade. Och han säger någonstans, den kvinna som vi båda älskade, den ena som man, den andra som son. Och man kan säga, yes, ja visst, hans intresse det är bilar, bodybuilding, bärs. Precis. Ja, för han är ju en person som känner sig trygg i den där manliga världen med motorer och tatueringar och sånt där. Ja, visst. Och nu plötsligt så får han istället ta det som vi traditionellt tillskriver oftast i en majoritet av familjer, så är det kvinnan som ser till att födelsedagar koms ihåg, att föremålet för födelsedagen är på plats, att det finns presenter, att det finns mat att äta, att det finns någonting att dricka och att alla är samlade runt bordet. Han tar då, om vi då får generalisera sig, ett kvinnligt ansvar. Förra veckan så pratade jag med en journalist som sa, den här Linda, henne blev man ju vansinnig på. Man vill ju hela tiden säga till henne, skärp dig. Ja. Alltså, men menar du att det är för att hon inte tar sitt kvinnliga ansvar och gör allt detta? Så blir det tyst en lång stund i luren. Ja, det har du rätt i. Ja. Så att de har, precis, för det jag tycker är så intressant det är ju att när gäst tar det här ansvaret eller ansvarstagandet, då är det som man också finner en slags djupare mening med allting och med sitt liv. Ja. Alltså att få finnas till för någon annan. Och det har varit en sån jag också har läst själv efter, att liksom hur mycket av den här vikten beror att han gör detta och så här, vårt behov av att vara behövda, att känna oss behövda, att en grundläggande känsla av att vi vill finnas till för andra. Precis. Och som han bär med sig, och plötsligt den kommer ur honom också, så han kan använda den. Och det där tycker jag du skildrar så otroligt starkt och fint. Det liksom skruvas ner till en scen på slutet av boken som berörde mig väldigt mycket. Och det är den där scenen när Jess kramar brorsonen Amma och känner att någon slags ny kärlek liksom överrumplar honom inifrån. Ja. Alltså en känsla som kanske han har känt någon gång när han var barn, men väldigt, väldigt sällan. Och det är som att den där kramen förlöser alla de känslorna som han har stängt undan och därmed också gått miste om under hela sitt liv. Och för mig så blev ju det där är verkligen bokens vändpunkt. Nej, men det är ju för mig också. Det var den starkaste scenen överhuvudtaget. Jess säger ju här rätt tidigt att han vill inte involvera sig för mycket för pojken. De är där ute i gräsmattan, det regnar och de skjuter soft airgun bara för att ha något att göra.
Och han säger, jag måste hålla pojken ifrån mig för att annars kommer han bli för känslomässigt bunden till mig. Och så håller han rätt hård, sträv attityd. Också så här så har jag slagit mig nu efteråt. Ja, men det vad han säger är att jag själv kan inte bli förbunden av den här pojken som är halvt förvildad och som man egentligen ömmar väldigt mycket för. Och när jag skrev den här scenen som du säger, den är inte så många rader lång där som det lossnar för på natten när det har kommit fram till att pojken måste lämna hemmet, han måste lämnas till socialtjänst och han hör detta samtal på natten när han egentligen skulle sova. Jess går upp till honom i rummet och pojken kastar sig i famnen på honom och Jess känner hur allting släpper. Det är inte så många rader. Men när jag själv hade skrivit och såg det på skärmen så kände jag, nu är det något som rycker i tårkanalen här. Ja. Så jag var tvungen att resa mig från skrivbord, så gick jag en runda i mitt lilla arbetsrum eller arbetslägenhet. Och så gick jag tillbaka och satte mig vid datorn. Så vad var det jag skrev här? Vad var det som hände? Och så läste jag igen och kände att det ryckte i andra tårkanalen. Men för mig var det en sån stark scen hur den här, han hittade en form av kärlek i det ögonblicket. Och det, ja, så man måste nästan ha ett hjärta av sten för att inte drabbas av när man läser. Och det är också det som på något sätt blir öppningen sen i boken, hoppet, ja, som man kan antyda eller möjligtvis ana, men inte, du skriver det verkligen inte på någon på näsan. Det är på många sätt, jag tycker i och för sig att det är väldigt, finns väldigt många roliga scener och repliker här. Inte minst Linda är ju rapp i käften. Men det är en relativt mörk historia på många sätt och den bjuder ju den mänskliga värmen dem emellan. Men på slutet så tycker jag i alla fall själv att det finns ett starkt stråk av ljus som lyser in där. Det tycker jag också. Mm. Jag undrar om du skulle kunna tänka dig att läsa det där sista scenen. Den där scenen, ja, som avslutning. Det skulle vara fint att få höra det. Betona att jag inte har förberett läsning så att jag hoppas jag ska klara av den. Utan tårkanalsproblem. Pojken har då alltså sprungit fram till Jess, förtvivlad över att han ska hamna i ett fosterhem eller var han nu ska ta vägen. Slår armarna om honom och de kramas hårt. Något släpper i Jess. Den hårdhet han har haft att hålla sig till och han känner hur något annat börjar strömma genom honom. All den ömhet han burit på och som han inte haft någon användning för. Den som han inte har förmått visa på riktigt för någon kvinna. Den strömmar ur honom när han känner pojkens närhet och värme och längtan och han blir själv varm. Varenda muskel i hans kropp mjuknar och slappnar av. Du håller för hårt, säger Amma mot hans mage. Jag kan inte andas. Sorry. Jess släpper lite på greppet men de står kvar i samma ställning en lång stund till. Amma med ansiktet pressat mot honom och händerna på hans rygg. Känns det bättre? Mm, men din tröja är jätteblöt. Jag vet. Du ska se att allt blir bra. Saker fixar sig alltid. Men du borde lägga dig och sova nu. Själv är Jess obeskrivligt trött. Det känns som om han står och svajar och han har svårt att hålla tankarna klara och raka. Du luktar också sprit, säger Amma anklagande och lyfter blicken mot Jess. Har du druckit lika mycket? Nej, inte lika mycket. Men du kan inte köra? Nej, jag ska inte köra någonstans. Inte i natt. Bra. Pojken kramar honom hårdare igen. Du måste sova nu. Kan du sitta hos mig tills jag somnat? Självklart. Tack Torbjörn Flykt för ännu en angelägen. Tack. För ännu en angelägen.